bort. Ni får entré ikväll. And my heels are mango. I go. Nej, jag lovar. Nej, det kommer inte. Nej, jag lovar. De många som tar videon vi klipper bara. Det kommer upp på TikTok. Berätta lite, varför tog du till Stockholm? Va? Nattlivet. Because they drink alcohol. And why they're here? Stockholm, snälla. Vad sa du? Nattlivet i Stockholm. Berätta lite på engelska. Om du... I Sverige till exempel. Och tjejerna är så vackra. Everyone is so nice. Ja, vill du vara med eller? Vill du vara med eller? Ja, på engelska. Oh, the nightlife in Stockholm is just really good. Ja. And this skirt is big book. No, yeah. Ja, okej. Tack så jättemycket. Du får inte skämma ut oss. Nej, jag kommer... And my back is jackpot. Yeah. Jättefint. Det var jättesnällt. Yeah. Kan du ta en runda bara visa hur vacker du är? Oh, my outfit. Yeah. Okay, let's. We're going. Bye. Stockholm. Nattliv i Stockholm. Ja, på engelska. Snälla, så jättemycket. Tack så mycket. Ha det så bra. Hej då. Ursäkta. Okej. Det är jättevackert. Tack för att du ställde upp. Tack så mycket. Ha det så bra. Okej. Hej då. It's so nice.
English, but it's good.